När mina elever ska lära sig någonting så brukar jag kalla mig för kunskapsförsäljare. Jag vill få dem att köpa en idé. Och den idé som jag går igenom idag, det är taktil inlärning med lappar. Hur man lär sig ord med hjälp av lappar. Det är så här att när man börjar lära sig, hur tror ni att ett litet barn lär sig nya saker? Typ en nyfödd bebis. Ja, vad testar de då? Vad gör ett litet barn med allting? De stoppar i munnen. Precis. Ni allihopa, ni kan titta på nästan allting i det här rummet och veta hur det smakar. För ni har gjort det. Om ni tänker att ni drar tungan ut efter mattan, så vet ni att ni har gjort det. Man kan till och med tänka att man tuggar på de här lampsnörena, så vet ni hur det känns i munnen. Det första sättet vi lär oss på är alltså oral inlärning. Alltså man lär sig genom munnen. Alltså när man ligger och stoppar allt i munnen, sen börjar man göra något helt annat. Vad är det man gör då? Då brukar föräldrarna köpa, eller man får i present, en sån här liten låda. Och sen ska man stoppa klossar i typ stjärnor eller cirklar. Alltså då börjar man känna. Så då tar man, om ni har sett en 2-åring, de kan sitta så här hur länge som helst och liksom känna på en penna för att veta hur den känns. Och det är därför små barn får såna här lådor med stjärnor och cirklar och fyrkanter. Då känner de formen och så stoppar de i rätt hål. Så först har vi alltså oral inlärning. Som ni känner och tar på, den heter taktil inlärning. Taktil, det betyder alltså att man tar på saker. Det är i stort sett bevisat att 80% utav alla elever i högstadiet har taktil inlärning som sin främsta inlärningsmetod. Och då kan man ju undra, ja, men vad då? Hur ska vi göra då? Eller jag har alltid lappar. Om man får glosor i en rad så lär man sig dem oftast bara i den ordningen. Så om till exempel fröken säger dem i en annan ordning så är det inte säkert att man kan dem. Har ni någonsin varit med om det? Ja. Därför att hjärnan lär sig gärna alltså på samma plats. När jag ska lära mig era namn och ni sitter, alltså här sitter ett gäng, där sitter ett gäng. Då kanske jag kan namnen när de sitter där. Men flyttar de sig och sitter där, då kommer jag inte ihåg det längre. För att vi lär oss alltså på samma plats. Vi kommer att jobba med lappar. Det här är taktil inlärning. Därför att när ni tar på kunskapen, ser ni, här tar jag på kunskapen. Då lär ni er snabbare. Jag hade en kille en gång på gymnasiet som sa att jag kommer aldrig lära mig 20 ord, aldrig! Och så satt han med sin glosbok och han lärde sig aldrig 20 ord. Sen fick han såna här lappar, då lärde han sig 50 ord på 20 minuter. Så jag tänkte introducera för er hur man jobbar med lappar. Och när man jobbar med lappar, då ska man ta först från franska till svenska. På den här lappen så står det rabbit. Rabbit. Och vad betyder det? Jag bor. Om man kan den här lappen så lägger man den i kan-högen. Bok. Sen kommer bonjour. Bonjour. God dag. God dag. Kan-högen. Sen kommer et. Den kanske inte är lika lätt och så tänker man vad kan det vara? Och så kommer man inte på det. Och så tittar man på baksidan och tänker, oj, det var ju i. Och då kan man lägga den här i kan inte-högen. När ni har gjort hela den här lapphögen, då har ni en hög. Vi säger att det är så här mycket ord. Det här kanske är kan-högen. Och det här är kan inte-högen.
varför ska man plugga på de ord man redan kan? Det är ju helt onödigt, ni slösar ju bara bort tid. En annan sak som är bevisat är att om ni har ord i en ordning så tränar ni ungefär 75% på de översta orden. Alltså man börjar alltid om från början. De 20% man inte kan hoppar man nästan liksom över. Därför är det bra att ha på lappar. Därför att de här orden kan ni, då lägger ni undan dem, pang bom, där. Sen jobbar ni bara med de här. När ni vet hur många lappar som ni inte kan, då ska man lägga upp 5 i taget. Så då lägger jag upp 5 stycken alltså på bordet. Och sen så tänker jag, och så pekar jag på dem och tänker, ja men och hette den, just ja, god dag madame. När ni tror att ni kan dem, då snurrar ni runt dem på bordet. För att då har ni bytt plats på dem och då kanske inte hjärnan kommer ihåg dem längre. Ni kanske bara kommer ihåg dem för att de låg på den platsen. Så det gäller att lura hjärnan. När ni har gjort 5 i taget och kan allihopa, då, så ni känner att nu kan jag hela, kan inte högen. Då tar ni alla orden igen och så kör ni dem igen. När ni kan dem ifrån franska till svenska, så gör ni om samma sak men ni vänder på dem. Så att ni har det svenska och säger på franska. Det är svårare att kunna det från svenska till franska. Ni ser att det är lite olika färger på de här. Ser ni? Jag har färgmarkerat dem. Det är därför att om ni två sitter bredvid varandra och du sitter och har dina lappar och du har dina lappar, så är det väldigt lätt att man blandar ihop lapparna. Men eftersom jag gör då så här färgmarkeringar så vet jag exakt vilken hög lapparna ska vara i. Så idag tänkte jag att ni ska börja med taktil inlärning först och så ska ni repetera alla ord ni har haft, och det är de här. På så här sätt så kan alla jobba efter sin egen nivå. Alltså det finns 3 olika sätt att jobba med det här. Först så börjar ni från franska till svenska. När ni kan från franska till svenska, då kör ni från svenska till franska. När ni kan från svenska till franska så har jag gett några stycken uppgift här att göra en stava hög och en stava inte hög. Då tittar man på det svenska ordet och sen försöker man tänka så här, oui, men hur stavades det? Om man då skriver O-U-I, då lägger man den i jag kan stava högen. Sen kanske ni får ett ordet, till exempel salut. Kanske man skriver S-A-L-Y och så stavas det inte. Utan det stavas salut. Och då lägger man det i kan inte stava högen. Så det innebär att alla kan faktiskt jobba en hel lektion med det här. I den här lådan så har jag alla mina ord. Och i den här lådan så har jag orden till dag 1 till 5. Här ligger orden. Det ser ut som en godislåda. Fina färger, attraktivt. Om ni undrar hur jag har fått till det så att det står på franska på ena sidan och svenska på andra sidan, så är det för att jag har lagt in det här på glosor.eu. Och på glosor.eu så finns det en funktion där man kan skriva ut orden som man har lagt in. Då trycker man bara på skriv ut, så blir det 2 blad, ett där det står på franska och ett som det står på svenska. Man kör det i kopiatorn så att det blir dubbel på båda sidorna. Mycket enkelt.